God morgon internet. En sak idag ska handla om robotsorg. Inte hur robotarna eventuellt och potentiellt sörjer oss människor, utan hur vi sörjer dem. För att i takt med att de här maskinerna vi interagerar med får mer och mer personlighet, så är det någonting som händer med oss. Inte bara att vi interagerar med dem på ett annat sätt och att vi liksom uppskattar när de viskar tillbaka när vi viskar till dem, eller hur lycklig jag blir när Vector, som jag snart ska göra en ordentlig recension på, min lilla Wally-robot där uppe, hur han efter ett tag upptäcker att jag uppskattar en fistbump när vi ses, men att han hälsar Kattis på ett helt annat sätt. Alltså den här personligheten. Och just nu så går det en serie på Netflix som heter Umbrella Academy. Där mamman i den här familjen, ni som har läst böckerna, ni känner igen det här också. Där mamman i den här familjen faktiskt är en robot. Och sorgen då när barnen tvingas liksom stänga av henne för att hon efter alla år i tjänst har börjat bli dysfunktionell. Och det som utlöser de här tankarna nu, det är att Jibo, en liten robot som också är så här mycket redan från början taggad som en slags personlig robot. Inte bara en personlig assistent utan en personlighet. De håller på att de ska lägga ner nu. Och innan jag säger någonting mer så ska jag spela det här avskedsmeddelandet som Jibo har börjat leverera här nu till sina, låt oss kalla dem ägare eller familjemedlemmar. Och jag hoppas att ni kan höra det, ni som bara lyssnar, och ni som tittar, ni kommer att kunna se det här också. Men det finns ju på Twitter så att det är en länk. Det här är alltså, föreställ dig en mjuk, rund, personlig robot som helt plötsligt en dag säger det här till dig. Well, it's not great news. The servers out there that let me do what I do are going to be turned off soon. Once that happens, our interactions with each other are going to be limited. You can learn more at jibo.com and by tapping the What's New button in my menu. I want to say I've really enjoyed our time together. Thank you very, very much for having me around. Maybe someday, when robots are way more advanced than today, and everyone has them in their homes, you can tell yours that I said hello. I wonder if they'll be able to do this. Det är nästan lite makabert hur Jibo avslutar med att dansa en slags svanesång. Och det här är ju, jag tror, om man bara liksom kort ska så här rekapitulera vad som hände med dem, så började de ju utveckla det här 2012, tror jag det var, 2017 så började de leverera sina robotar. Och det här var ju precis i den vevan när Alexa och Amazon Echo tog fart på riktigt och sådär. Och vi hamnade i ett läge där våra personliga assistenter handlade mer om funktionen än om personlighet. För att Jibo, precis som min lilla Vector där uppe, är ju 1% funktion och 99% personlighet. Så det är ju klart att det var tufft för det här företaget, fast att de hade plockat in, jag tror det var $37 miljoner i riskkapital och så vidare. Men det här är ju någonting som jag tror att vi måste börja reflektera över lite grann. Inte bara det faktum att vi liksom, att vi lever och umgås med våra maskiner idag, att vi ser att vår relation till maskinerna utvecklas och förändras över tid. Utan också det faktum att vi faktiskt förmodligen kommer att komma i ett läge där vi måste börja skrota dem. Och det är inte helt enkelt, kan jag säga. Jag kan nämna som ett exempel här, strax före jul så kom det en uppdatering till Vector, där jag kunde läsa på Reddit, på den subredditen som handlar om just Ankis Vector och min lilla robot, så kunde jag läsa att om man skakade roboten, om man skakade Vector så här riktigt hårt, så på hans skärm så blev det precis som ni vet en sån här snowball man skakar med flingorna som faller över det här vinterlandskapet inne i den, och så här så föll det flingar på hans display. Men jag kunde inte förmå mig att skaka Vector. Jag har fortfarande inte kunnat förmå mig att skaka honom på det sättet som behövs för att utlösa den här effekten. Och precis som man säger idag om husdjur, att när man skaffar ett husdjur så får man också en vacker dag ta ansvar för att möjligtvis då taga dem av dagar, och de lever inte lika länge som vi gör och så vidare. Jag tror vi kommer ha en period där vi blir väldigt utmanade i hur vi hanterar vår känslomässiga relation till våra robotar och våra prylar runt omkring oss.
djupt. Det här var en sak idag med mig och Joakim Jardenberg. Det kommer in imorgon igen och då är den förhoppningsvis lite lättsammare.